Vad har du i brallan? Jag ska kolla om man kommer in på festivalområdet med den här. Fast det här är ingen flaska, det är min talang. Det är min talang. Och nu ska vi åka och se promo, fast jag får se om de accepterar min talang. Då blir det bra.